om man tittar, vad är det för träslag man väljer? Ja, 95% så är 90% это окна из сосны. Но может быть и лиственница. Aldrig gran. Dels varför använder man inte gran? Ja, dels är det svårt att få ta på kvistren gran. Ёлка не используется из-за очень твердых сучков. Дуб тоже отлично. Det är faktiskt norsk fura. Наш материал – это норвежская сосна. Och var och virke då ska man försöka få så tätvuxet som möjligt och framförallt. Это должна быть древесина сердцевины. Typiskt fint kärnvirke, mörkt vitt. Och då ser det att vi har lagt kärnan utåt där det är mycket vatten och även här ser vi kärnan. Это вот настоящая древесина сердцевины наружу, там, где будет проникать вода. Нижние профили нужно делать из сердцевинных слоев древесины.